good morning. Det har blivit dags att skriva historien om prinsessan Lilian. Medförfattaren Elisabeth Tarras Wahlberg anländer till Villa Solbacken, prinsessan Lilians hem på Djurgården i Stockholm, tillsammans med de som har arbetat med boken. This is a very exciting day, isn't it? It really is. How are you? Prinsessan ska för första gången få se det färdiga resultatet. Och på onsdag nästa vecka när hon fyller 85 ska boken stå på bokhandlarnas hyllor. This was when we were in Paris many, many years ago. Long time ago. Everything's a long time ago. This is in the south of France, in Saint-Maxime, with my friend and my dog. And this is Prudence Bertel, doing something with two lovely ladies. This was my mother, and that was me. A bonny baby. Lilian Davis föddes 1915 i den walesiska gruv- och industristaden Swansea. Uppväxten blev fattig och föräldrarna skildes tidigt. Mamman avled i cancer och Lilian tog som hand av sin styvfars syster. Vid unga år flyttade hon till London, en stad som skulle visa sig ha ett alldeles speciellt möte i beredskap för henne. Men först när kriget hade börjat. Lilian Davis gifte sig med skådespelaren Ivan Craig. Hennes skönhet väckte tidigt uppmärksamhet och gav henne flera anbud från olika modellagenturer. Men så kom kriget. Den tyska krigsmaskinen hamrade sönder hus och kvarter. För första gången i ett stort krig var civilbefolkningen måltavlan. Genom att knäcka engelsmännen i deras egen huvudstad skulle Hitler tvinga England på knä. Men de fallande bomberna gjorde bara engelsmännen än mer beslutsamma. Alla som kunde hjälpte till och Lilian Craig arbetade först på fabrik och sen på ett sjukhus som tog emot sårade flygare från det brittiska flygvapnet. Den 30 augusti på Lilians 28-årsdag blev hon inbjuden till ett cocktailparty dit också den svenske marinattachén prins Bertil kom som gäst. I sina memoarer skriver prins Bertil att han fann Lilian vara underbart vacker. We fell in love during the war, and well, neither of us thought it was going to be anything really very, very serious. And well, then it just happened. You know, it was a wartime romance, but a wartime romance that lasted. Lilian skilde sig från Ivan Craig, men inte för att gifta sig med sin prins. Kung Gustav den VI Adolf ville nämligen inte höra talas om något giftermål. Det var inte det att han inte tyckte om Lilian som person, men i Sverige rådde kraftig prinsbrist. Och om Bertil skulle gifta sig med Lilian måste han avstå från den rätt, eller snarare plikt, till tronen som han hade till dess att Carl Gustav var beredd att ta över. Det var någon slags idé de hade, de äldre, att man skulle gifta sig med någon prinsessa eller något sånt där. Och det tycker jag ju kanske är gammalmodigt. För det fanns ingenting i lagen som förbjöd. Nej, det finns ingenting i lagen som säger det. Då heller så att det var några konstitutionella hinder? Nej, det tror jag inte. Men det var så bara. Och det är väl så i vissa familjer, kungliga familjer fortfarande. Men det är bara det att det finns inga som passar ihop. Ja, vad hade hänt om prins Bertil hade trotsat kungens vilja och gift sig med Lilian Craig? Då hade han blivit herr Bertil Bernadotte. Han hade förlorat alla sina titlar, han var hertig av Halland och Sveriges arvfurste och så vidare. Han hade förlorat allt det. Han hade inte blivit ruinerad för att han hade egna pengar. Men det hade blivit en helt, helt annan tillvaro för honom. Och det hade blivit kris för svenska kungahuset händelsevis också. Varför då? Därför att vi hade så få prinsar. Vi hade, på 20-talet hade vi en drös med arvprinsar. Men sen försvann de en och en. Lennart, Sigvard, Karl, Karl Johan. Och sen då 47 också arvfursten Gustav Adolf, alltså vår nuvarande kungspappa.
Och det var alltså oerhört ont om det. Gustav V levde fortfarande. Han dog hösten 50. Gustav VI Adolf var en gammal man redan då. Han skulle ju leva länge sedan. Men... Och så fanns det då en liten kille som var kronprins till namnet. Men som skulle dröja många år innan han kunde fungera. Så var det. Så det var prinsbrist. Men prins Bertil fann ett sätt att förena plikt och kärlek på, kan man säga. Ja, det gjorde han. Därför att han helt enkelt sa ifrån att skulle han vara prins så fick man acceptera detta. Och det gjorde man också. Man ska vara medveten om att det var inte så att hon, att prinsessa Lia på något sätt förföljdes eller så. Utan det var liksom accepterat. Och man tar ett exempel i att prinsessan Sibylla, vår nuvarande kungsmor, träffade Lian då och då privat alltså. Hon var också privat på middagar på slottet. Lillian Craig flyttade i största hemlighet med sin prins hem till Sverige. Ingen fick veta något, men pressen var snart romansen på spåren. Prins Bertil var mycket populär hos pressen eftersom han till skillnad från det övriga kungahuset ofta fann tid för att ge intervjuer och svara på frågor. Därför var alla beredda att tillmötesgå prinsens enda krav för att han skulle fortsätta sin öppna linje. Ingenting skulle skrivas om den hemliga romansen mellan honom och Lillian Craig. Han ställde upp väldigt mycket. Och då, det enda han begärde, eller begärde inte rätt ord, han vädjade. Man ska använda rätt ord där. Han vädjade, skriv inte om Lillian och mig. Och det var ju det märkliga att han kunde ju inte ge order om det. Men det var en vädjan. Men det tog pressen. Den gången, det skulle inte ha gjorts idag, det måste jag säga. Men den togs den gången och det hände nästan aldrig att det skrevs om dem. Fastän hon ju var i Stockholm från 47-48 någon gång. Och då fram till det som gift sig 76. Och sen förstås. Det var, man tyckte liksom att han är bussig. Och då ska vi vara bussiga tillbaka. Men det fanns ju inte något skriftligt avtal eller något sånt. Utan det var bara, han kände några chefredaktörer. Han kände framförallt sportcheferna på de stora tidningarna. Och de hjälpte nog till att det där upprätthölls. The papers were wonderful. The press were absolutely fantastic. They were very loyal. And I must say they could have written an awful lot, but they were very loyal to us and they were very kind to us. And when we got engaged, we invited them all down in Tylösand for a cocktail party to thank them very much for being so kind. Den utländska pressen var inte bunden av några tacksamhetsband till det svenska kungahuset. Både franska och brittiska tidningar skrev, men den svenska pressen fortsatte att tiga. Det hemliga livet i Sverige frestade på. Prins Bertil var ofta bortrest i tjänsten och Lillian kunde inte följa med. En av prinsessans äldsta vänner är skådespelerskan Sickan Karlsson som lärde känna Lillian redan när hon kom till Sverige på 40-talet. Den här tidsperioden när relationen mellan Lillian och prins Bertil fortfarande var lite hemlig så att säga. Det måste ha varit en ganska prövande period för henne. Det måste ha varit oerhört prövande. Och hon blev ju då i och med det att prins Bertil var ju alltid med på stora tillställningar. Så är det klart att på hemma hos sin far och på slottet förstås. Och då blev hon ju väldigt ensam. Men Karin Eklund och jag har också varit väldigt goda vänner och vi ställde upp och hade väldigt kul gemensamt, vi tre. Så att jag tror att på något sätt man kanske har hjälpt till lite för ensamheten. Till de nära vännerna hör också krögaren Nils Emil Alin som serverade prins Bertil och prinsessan Lillian i nära 40 år. Så ofta hon kan brukar prinsessan också komma hit till Nils Emils krog för att inta favoriträtten. Fläsklägg med rotmos. Hur skulle du beskriva prinsessan Lillian som person? Humor, varm, vänskapsfast och lite historieberättare, lite fräcka historier kan hon berätta. Utan, det kan hon. Jaha då, absolut. Men jag tänker inte dra någon nu. Visste du om deras relation prins Bertil och... Inte till börja med. Alltså då på Operakällan. För Tore Wretman som var mycket, mycket god vän och är mycket god vän med prinsessan Lilian och var med prins Bertil. Han var ju den som tog emot prinsessan Lilian i sitt hem ifrån början.
Och han var ju min chef då på Operakällan. Men han sa bara att ta väl hand om Mrs. Craig. Så var det. Och då anade du? Ja, då kunde man ju försöka lägga ihop. Vi är med kungen! Ra! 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 Gamle kungen dog och Karl den 16 Gustav blev Sveriges nye kung. En kung vars motto för Sverige i tiden tycktes antyda att det skulle bli ändring innanför murarna på Stockholms slott. En av den unge kungens första åtgärder blev att ge sitt ja till giftermålet mellan prins Bertil och hans Lilian. Och på Gustav den 6 Adolfs begravning gick Lilian steget bakom prins Bertil. På hösten 1976, efter att kungen gift sig med Silvia, kallade Bertil till sig den svenska pressen för att berätta framför kamerorna vad alla redan visste. We are old enough. We've known each other for 33 years and we thought, well, we didn't really want to make a wedding at all, but it's so we found out that this was more or less necessary and there it is. There's been an awful lot of stories about us meeting in nightclubs and me punching a man and all sorts of funny things. But it's not at all true. I don't know, somebody must have dreamt that up because it's got nothing to do with that at all. We just met at an ordinary cocktail party and since then we've been more or less together. Click. It said click. Yeah. There is, of course, one thing maybe that we regret. And that's not that we haven't been able to get married before, so that we haven't been able to have children. That's something that's is rather sad, but after all, we're still very happy, aren't we? Very, very happy. Jag vet bara det att när prins Bertil, när hon hade blivit prinsessa, så berättade han för mig att han hade sagt till henne att var nu likadan som du har alltid har varit även när du blir prinsessa. Det skulle jag uppskatta mycket. Och det har hon fullföljt. Hon är oförändrad alltså på det sättet. Tycker jag. Kör på prins Bertils linje att vara naturlig? Ja, ja, absolut. Det har varit naturligt för henne. Men sen anekdoter, det finns ju mycket roliga anekdoter. När jag hade krogen på Söder så var det väldigt mycket in the parken, lite A-lagare som vi säger. Och det är väldigt snälla människor. Och de stod ju utanför och sa kungliga höger till deras majestät. Och nög när de kom med bilen och chauffören. Och hon hälsade på alla, tog hand. Det var inga konstigheter och det tyckte jag var så fascinerande. Det var ju prinsen likadant. Ibland kom de in på restaurangen. Gick direkt fram till bordet. Det fanns inga livvakter där inte. Och då skojade hon alltid med dem och sa någonting roligt. Va? Och de var så lyckliga. Så, det tycker jag var hemskt skojigt att se. Med sin brittiska charm blev den nya prinsessan snart känd som en icebreaker. En lättsam person som med sin humor och några kvicka ord kunde tina upp det stelaste hovprotokoll och få ovana gäster att känna sig avspända i det kungliga sällskapet. För kungen och hans familj och framförallt då barnen har prinsessan Lilian blivit som en farmor som alltid finns med vid bemärkelsedagar och olika högtidstillfällen. Now I've got a new family, you see. Because I have no family. I had no mother, no father, no sisters or brothers. So Drottny and a family of everything for me. I have one cousin, that's all. Prins Bertils och prinsessan Lilians favorittillhåll under alla år var franska Saint-Maximin och Villa Mirage, där de båda tillbringade mycket tid tillsammans. Det var för svenska generalkonsuln i Paris, Raoul Nordling, som hade en villa här nere.
Och vi träffades vid något tillfälle. Han sa att kom ner hit till Saint-Maximin och se om här så kanske man kan hitta någonting. Och det gjorde vi. Vi kom hit och vi bodde i ett litet hotell här alldeles bredvid. Och när vi gick ut samma kväll som jag kom fram så till middag så gick vi runt här och gick förbi den här villan. Och fastnade för den. Det är ganska egendomligt att det gick så fort. I januari 1997 avled prins Bertil. Lilian hade funnits vid hans sida under större delen av hans liv och hon fanns där medan prinsens krafter sakta tynade bort. Längs Stockholms gator samlades tusentals människor för att ta ett sista farväl och visa sin medkänsla med prinsessan Lilian och den övriga kungafamiljen. Lisa Nilsson sjöng prinsessan Lilians och prins Bertils egen låt Unforgettable. That's what you are. Unforgettable, though near or far. Like a song of love that clings to you. Ja, det har dragit ihop sig till prisutdelning här på Gärdesloppet. Sorgen efter Bertil har inte hindrat Lilian från att fortsätta sitt engagemang. Tvärtom, arbetet har blivit ett sätt att hantera sorgen och leva vidare. Hon har fortsatt att arbeta efter att prins Bertil dog. Ja, det har hon. Vad betyder arbetet för henne? Jag tror att det betyder en hel del. För det första så har hon ju fått övertagit en del utav prins Bertils när han har invigt saker och ting. Och då har hon fått gjort det och överlämnat, vad heter det, medaljonger eller vad det nu är. Jag vet inte ens vad det heter. Så, och då har hon fått gjort det och det tror jag har hjälpt henne på något sätt. Och sen får du inte glömma att hon är mycket omtyckt av svenska folket. Mycket av arbetet har förstås handlat om att förvalta arvet efter prins Bertil, som här vid utdelningen av Stora motorjournalistpriset i april i år. The photo with you and Prince Bertil. Could we go and I know the one it is. We used to go every year to Knutstorpsring and we always drove in a Bugatti. And I was terrified. I used to hang on to my husband's neck. I thought, if you go, I'm going too. And we have a whole collection of those letters, photographs, every year. Did you often go in the Bugatti? Every year. And still terrified every year. And I had my helmet on, and I don't think I had one on there. But anyway, I enjoyed it. The prize here today is given in memory of and as a tribute to Prince Bertil. What, this today? This prize, yes. Yes, which I think is very kind of them, very nice of them. And I'm very happy to be here. It brings me a little bit closer to Bertil. I'm told that Prince Bertil once said that he wouldn't let you out in the traffic since you were such a hazard. I was such a bad driver, you mean. I think I tried to take my driving license. But the first time I took him in the car, I put the indicator out and I went left. I could have been killed. Prinsessan Lilian kommer till prins Eugens Valdemars udde tillsammans med sin gode vän Roger Moore i samband med världsvattendagen som uppmärksammades i våras. Fotografen Mattias Klum visade runt bland några av sina bilder. You have been a good friend of the princess for some time. Yes, for a few years we've met, but when we met officially for the first time, we discovered that we had so many mutual friends. In
affect dozens and dozens because we come from a similar background, although I'm not from Wales. How would you describe Her Royal Highness? I'm sorry? How would you describe Her Royal Highness? Well, first of all, I do not believe that it can be the number of years you're saying it's birthday, because she's like a 25-year-old. She's a great asset to Sweden. And you also share many common interests, such as the occasion today, which is fresh water. Yes, because she is also very conscious of the fact that children are the most important creatures on Earth. Most people think it's themselves that are important, but no, it's not. It's the children, because they're going to be us tomorrow. You have your good friend Roger Moore with you here today. Would you tell us something about your friendship? Wouldn't you like to be a friend of Roger Moore's? He's charming. We've known each other for a long time. And we're on the same wavelength, you know. We both have the same sense of humor. We giggle a lot and tell funny stories. And he's a wonderful friend. When he's here, we try to see each other. And when he's in France, which he is quite often, and I am too. And I'm going to meet him in London next week, because I think his son has just opened a restaurant. So we're going to try it out. Do you have a common interest in the UNICEF, for example? Well, I am attached to the SOS Barnby. I'm the patron there. And I'm just doing this to be nice to Roger. No, but I am interested in it too, but the one I work for is the SOS Barnby, because I love the children and I love traveling. I was, you know, I go to Lithuania, I was born a few months ago, and I like it. Ja, prinsessan Lilian är beskyddare för SOS Barnbyar, en organisation som hjälper övergivna och föräldralösa barn. Anita Gurung från Nepal föll i eldstaden som liten och fick sin hand amputerad. Efter att prinsessan Lilian särskilt bett om att få ett handikappat barn att vara fadder till fick lilla Anita en vän långt borta i Norden. Hovmarskalk Elisabeth Palmstierna har arbetat först för Bertil och senare för Lilian. Prinsessan är mycket en stor barnvän och har god hand med barn och känner varmt för lidande barn, och därför så har hon, prinsessan, engagerat sig starkt i detta och har bland annat besökt de tre baltiska länderna och barnbyarna där. Och det har, man ser hur barnen känner sig obesvärade i hennes närhet när den första förundran över att se en riktig prinsessa har lagt sig, och så börjar de på leka och prata med henne. Du har ju arbetat länge för både prins Bertil och prinsessan Lilian. Och nu efter prins Bertils bortgång 1997 så har prinsessan Lilian fortsatt att arbeta. Hur har det varit efter det att prins Bertil lämnade oss? Ja, vi har väl försökt att arbeta i prinsens anda. Och prinsessan har ju tagit över en del av prins Bertils engagemang eller åtaganden, till exempel att dela ut priser på IVA och i KAK-sammanhang och ja, i motorsammanhang och i andra sammanhang. Och det är klart att inte så mycket som under prinsens tid, men det säger sig ju själv. Men prinsessan fortsätter med och gör så mycket som prinsessan kan och orkar. Prinsessan Lilian arbetar vidare, till synes outtröttlig. Så här inför 85-årsdagen, har prinsessan några planer på att dra ner på tempot, undrar jag lite försynt. Well, I don't know, but I love to work and I think that's the best medicine you can have. It keeps me going. I mean, I love doing my job, I love meeting people, I love talking to people. And at my age, I'm lucky to have a job.